Jag är, som ni ser, en gammal ek. Har stått här i lite över 800 år. Sett en hel del, som ni förstår. De sista 100 åren har varit ganska intressanta. Det har varit så mycket ungdom här. Trevlig och bra ungdom. Men nu är de borta och jag vet inte riktigt hur det kommer att bli här. Johanne Lund är sålt. Just nu är allt ganska tyst och stilla. Man står här och minns hur det brukade vara. Jag minns Jan till exempel. En pojke uppifrån Norrland som gick igenom det här teologiska institutet. Han var en av de allra sista. Är du också i Stockholm? Ja, jag har varit här i 3 år. Jag kom hit direkt efter lumpen. 3 år? Är det så länge sedan? Vet du, du är den första killen på luckan jag har träffat på hela tiden. Säger du det? Och du har bott upp i Norrland, va? Ja, i Luleå. Jag tog min ingenjörsexamen där och sen så fick jag jobb där uppe. Men du då? Jag jobbar på gatukontoret. Jag är i väg och vatten, är du. Och du har sysslat med elektricitet, va? Ja. Jag höll på med teleteknik och så började jag med data, men nu har det blivit liksom uppbrott från alltihopa. Jag ska bli missionär. Är du alldeles för... Nej, förlåt. Ja, jag har nog tyckt själv ibland att jag har varit vrickat, men det är så. Hela världen skriker efter mening och gemenskap. Du minns, jag var inne på den kristna linjen och så kände jag att Gud kallade mig att gå in i heltidstjänst. Och nu går jag på Fosterlandsstiftelsens missionsskola, Johanne Lund. Säger du det? Nej, där kommer mitt tåg, hörru. Jag måste kila. Vi ses, Sven. Ja, det gör vi. Hej! Jo, det är riktigt. Jan Andersson skulle gå missionsvägen. Det är många 100 ungdomar som under årens lopp utbildat sig till missionärer här på Johanne Lund. Hur man blir missionär. Det kräver en ganska mångsidig utbildning. Språkstudier, bibelkunskap, talarträning och mycket annat. När vi behandlar stiftelsens historia så ska vi komma ihåg att det främst är 2 personligheter och 2 viktiga kyrkohistoriska skeenden som har satt sin prägel på stiftelsen. Det är Luther och 1500-talets reformation, och det är Rosenius och den nyevangeliska väckelsen under 1800-talet. Det som förenar dessa bägge åt, det är ett gemensamt grundtema, nämligen frälsningen genom tron alena. Börja med äng. Olika stilarter i det engelska språket. Och vi nämnde till exempel det religiösa språkbruket. Vi har här en bok som innehåller det religiösa språket och vi ska be Bengt att läsa ett stycke där. Det blir benediction och sen får Mats fortsätta med ett annat stycke. The grace of ska idag fortsätta vår genomgång av grundtexten i Markus evangeliet. Vi hade ju hunnit till det 7:e kapitlet och ska idag börja på vers 24. Den här perikopen hos Markus, den handlar om hur Jesus kommer till Tyros område.
Hur han där möter en kvinna av syrofenisisk härkomst, alltså en utanför det judiska samhället. Hur hon ber att han ska bota henne. Du, Uddling, börja och läsa här i den 24 versen i den grekiska texten. Och sen översätter vi den senare. Varsågod. Aketen de Anastas apelten eis ta orea tu. All eltis akosasa gyneperi av to. Men Gud vare tack som i Kristus alltid för oss fram i segertåg och genom oss allestädes utbreder hans kunskaps vällukt. Ty vi är en Kristi välluktande rökelse inför Gud, både ibland dem som blir frälsta och ibland dem som går förlorade. Det är ett väldigt livsprogram som Paulus ställer en kristen inför. Alltid fram i segertåg. Allestädes spridande Kristi kunskaps vällukt. Väl må han sätta frågetecken härefter. Vem är nu här till skicklig? Men följer vi Paulus ett stycke längre fram så raknar frågetecknet. Det blir istället ett strålande utropstecken. I nästa kapitel kommer han nämligen fram till ett svar på frågan om vem som är skicklig. Ett svar som förvandlade skrämmande livsprogrammet till ett härligt löfte för livet. Icke som om vi själva vore skickliga att ens tänka ut något så som kommer det från oss själva. Den skicklighet vi hava kommer från Gud. Mycket av den fostran som Johanne Lund gett sina elever har legat på den kamratliga gemenskapen. Måltidsgemenskapen är viktig. Och kamratskapet mellan lärare och elever har också utvecklats. Den kan behövas, inte minst i de praktiska övningarna. Var alltså redo till strid, skrev aposteln. Det innebär att Kristus kallar oss till en ständig strid. Man skulle kunna uttrycka det så, att leva som en kristen är att vara i en ständig värnplikt. Vad Gud alltså har velat säga oss genom detta. Nu ska vi höra vad man i andra har att säga om den. Varsågoda. Ja, jag ska säga någonting så tycker jag nog att det var lite mycket predikoton. Han skulle inte ha sagt att bara vi blir kristna så har allt frid och fröjd. För så är det ju ändå inte. Men han kunde ha sagt att fastän det inte bara är frid och fröjd att vara kristen, så är det ett spännande och rikt liv att få tjäna Kristus. Det svagaste med predikan tyckte jag var att Anders inte riktigt fick fram att frälsningen inte beror på vad vi gör och vad vi försöker, utan att det helt beror på vad Kristus har gjort. Jag tror att det är en speciell uppgift för oss inom stiftelsen. Jag undrar om vi har någon uppgift mer om vi inte kan betona den saken. Ja, om den där kritiken som Leif kom med är riktig, så tycker jag att det är en väldigt allvarlig kritik. För jag tror också att om vi tappar bort ur vår förkunnelse vad Gud har gjort för oss i Kristus, då tror jag inte att vi har något budskap kvar. Jag tänkte att vi skulle börja med Jesus min herde. Idag. Det är nummer 14 i den där sångboken. Här får vi ton. En stilla dag för andliga samtal och förnyelse kom då och då in som värdefulla avbrott i terminen. När vi mediterar inför den här texten så ska vi ställa tre frågor
För det första, vad har vi att tacka för? Och så tänker ni över det. För det andra, vad har vi att bedja om? Och för det tredje, vad har vi att bekänna när vi läser den här psalmen? När ni nu har tänkt igenom de här tre sakerna så kommer ni tillbaka hit. Vi säger om 2 timmar, det blir alltså 3. Och då ska vi berätta för varann vad den heliga ande har kastat ljus över. Och då tror jag att vi kan gå var och en till sitt. Det ska bli roligt att höra nu vad Gud har uppenbarat för er i den här texten. Vad har ni exempelvis fått att tacka för? Ja, jag fastnade särskilt för den här 6:e versen. Stora är och det under du har gjort, Herre min Gud, och de tankar du har tänkt för oss, dig är inte lik. Jag har tänkt på samma vers som Bengt, men jag har tänkt på det under som har skett i mitt liv, att jag har fått uppleva frälsningen. Jag tycker det är stort att se att Gud har tänkt för oss. Men inte alltid gick det lika stillsamt till. Det måste jag nog i sanningens namn tala om. En gång om året utbröt bland annat det stora vattenkriget. Personer som är porträtterade här på väggarna, är det styrelseledamöter i er organisation? Nej, det är det inte. Så många styrelseledamöter har nog stiftelsen aldrig haft. Vi kan istället säga att det här är en del av den armé som har gått ut ifrån Johannelund. Somliga har gått till Indien och andra till Afrika. Och en del har fått sina gravar där. Ja, man måste ju förstå att det ligger en mycket stark identitet bakom när man ger sig ut på det här viset. Tjenare! Hej! Tjenare! Vad sysslar ni med här idag? Vi är här från gatukontoret då och inspekterar. Vi ska ju överta alltsammans. Ja, gissa om vi är ledsna för det. Mm. Men du, vad är det här för prylar? Kör ni med sånt här på det här fromma stället? Ja, visst. Va? Vi ska spela mot Lidingö missionsskolan idag. Jaha. Men inte har rektorn tid att gå och dola med er idag inte. Han ska vara halvvakt i laget. Vi ska sätta fart. Bra, hej. När jag kom hit, då var jag så säker på att jag skulle bli missionär. Men nu på sista tiden så har jag börjat undra
om det verkligen är riktigt. Jag tycker att Sverige är ett missionsfält. Och jag undrar om inte ungdomen här hemma är det verkliga missionsfältet. Det finns väl ingen på det här stället som inte har sådana där problem att kämpa med. Jag minns ju först då jag var här så var jag ibland alldeles helt förtvivlad. Jag tyckte att jag hade förlorat tron och mötte en massa problem som jag aldrig hade tänkt på förut. Men jag tror efteråt att det var något nyttigt det där. Jag var förresten och talade med rektorn och det tyckte jag var bra. Ja, jag kanske ska gå och prata med honom jag också. Ja, du hade bett om ett samtal. Jag tycker du vi tar nu här. Ja, jag har gått och grunnat på en del på sista tiden. Jag har känt mig väldigt osäker om Guds kallelse och hans plan med mitt liv. Mm. Och du vet ju att jag alltid tänkt att bli missionär. Men nu på sista tiden så har jag varit på en del ungdomsskolor. Jag har träffat så många ungdomar som har haft det väldigt svårt att vara i verklig nöd. Och jag har känt ett behov att kunna hjälpa dem där. Och därför så har jag börjat tänka att kanske jag skulle stanna hemma som ungdomsledare. Mm. Är du absolut säker på att det är det rätta, att det är Guds vilja? Nej. Mitt i alltihop så är jag faktiskt osäker också. Mm. Det enda jag då kan råda dig till, det är att fortsätta och bedja till Gud för att få klarhet. Jo, jag vet nog att det är det jag måste göra. Att det är det riktiga. I morgonstunden hälsar jag vår i friska natur. Läkar vi ropar och trasten i lunden. Här har vågen och våren i hus. Ikväll tänds valborgsmässoeldar runt om i vårt land. Det leder tankarna till Jesu ord i Lukas evangeliets 12:e kapitel. Jag har kommit för att tända en eld på jorden. Det är en eld som han vill tända i våra hjärtan och som vi är kallade att föra vidare. När det nu är sista gången vi är samlade till valborgsmässofirande här på Johannelund, så kan vi inte annat än tänka på de många som under årens lopp har lämnat denna plats för att gå och stad med evangeliebudskap ut i svenska byar och städer och till främmande länder och folk. Det har fört elden vidare. Nu är det vår tur. Nu är det oss kallelsen gäller. Och nu är det vi som har anledning att be: Herre, tänd din eld i våra hjärtan och låt oss få föra den vidare ut. Med Gud och hans Så kom våren och sommaren på allvar. Och med den Fosterlandsstiftelsens stora årskonferens. Då vill jag lova att det blev folk här ute. Vi är mycket glada här ute på Johannelund att vi kan
hälsa er välkomna till ytterligare en missionsdag. Vi är tacksamma till Gud att vädret är så bra. Tjenare, tjenare. Hur är det med missionären då? Tack, du är bra. Ja, du säger att jag är parkeringsvakt här. Vi har ju missionsmöte. Ja, jag var nyfiken på vad ni hade för er där uppe, så jag var och kikade på er en stund. Jag måste säga att det var en märklig samling. Märkligt? Ja, det är det minsta man kan säga. Det här missionsmötet har pågått sedan 1865. Jag måste säga att jag är imponerad av en massa människor som tycks vara gripna av en stor sak. Och så fick jag höra vad kollekten blev nyss. Uppriktigt sagt så tyckte jag att du var en idiot när du gav dig in på det här. Men nu förstår jag dig när du säger att du vill bli missionär. Du, jag ska nog inte bli missionär. Ja, men du var ju så säker. Du säger, jag får tänka om. Jag börjar mer och mer tycka att gamla Svedala är ett missionsfält. Och det är ingenting ungdomen idag så mycket behöver som just Kristus. Men hur går det med afrikanerna då? Oroa dig inte. Det är nog en avvägningsfråga det också, fast det är en annan som håller instrumentet. Den här grabben, han tänkte bli predikant hemma i Sverige. Men han ska bli missionär. Så han åker till Uppsala för utbildning. Och själv ska jag åka till Hagaberg. Det är vårt institut för ungdomsledare. Hörru, du kan komma och hjälpa oss med serveringen uppe i köket. Okej, jag måste kila. Hej med dig. Hej då. Kriser är väl inte något så ovanligt, varken för enskilda eller för institutioner. För institutionen Johanne Lund lär en fortsättning följa, enligt vad förre rektorn Torsten Nilsson berättar. Vad vi har kunnat visa här är lite grann av utsidan av verksamheten här på Johanne Lund. Insidan är mycket svårare att visa. Och nu står vi inför uppbrottet. Verksamheten här kommer ju i fortsättningen att förläggas dels till Hagabergs folkhögskola och dels till vårt nya institut i Uppsala. Och det är klart att det känns vemodigt att bryta upp ifrån en plats som är så späckad med minnen från över 100 års missionshistoria. Och ändå, det viktigaste av allt, det är ju om vi kan ta detta uppbrott som ett uppbrott på Kristi kallelse. För då är vi säkra på att den offervilja från missionsfolkets sida ut över hela Sverige som hittills har burit upp arbetet vid Johanne Lund, att den ska följa oss också i fortsättningen. Och vi är också säkra på
att på samma sätt som Kristus under de gångna 100 åren har kallat unga människor i sin tjänst här hemma och ute i missionsländerna, på samma sätt ska han göra i fortsättningen också. Det enda viktiga, det är till sist, både för oss som skola och som missionssällskap, det enda viktiga, det är att tjäna Kristus och hålla fast vid hans ord och evangelium. En dag är Jan och hans kurskamrater färdigutbildade. Varje år när en grupp Johannelundselever var klara att gå ut i livet brukade de avskiljas vid en stor högtidsgudstjänst. Kära vänner, på denna är dag och i denna stund, när ni står beredda att motta vigning till direkt tjänst i Guds rike, kan det vara nyttigt att besinna vem det är som står bakom allt det i ert liv som fört er fram till den här stunden. Och än mer, vem det är som står bakom och över det väldiga sammanhang i vilka ni mer formellt ska införsättas genom vigningsakten här idag. Är ni villiga att av kärlek till Herren och av nitälskan för människors frälsning vara förkunnare av Jesu Kristi evangelium? Ja. Vill ni därvid träda i Evangeliska Fosterlandsstiftelsens tjänst och utöva er verksamhet på den evangelisk-lutherska bekännelsens grund och i överensstämmelse med Evangeliska Fosterlandsstiftelsens stadgar? Ja. Så kastar ni inte bort era frimodighet som ju har med sig stor lön. Ni behöver nämligen ståndaktighet för att kunna göra Guds vilja och få vad lovat är. Fader vår som är i himlen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja så som vi. Med den gudstjänsten upphörde Johannelunds teologiska institut. Vi gamla ekar här ute tycker nog att det är lite synd. Men det som varit skolans mål och mening ska leva vidare. På nya platser, med nya generationer som vill ta ansvar och bygga vidare för Guds riket.